Okej, jag tänkte vi skulle träna ryggen då. Lite marklyft och lite jävla massa pull-ups. Ska vi breda och som as, axlarna ska pumpas upp. Ännu min träningsupplägg, så att nu, jag har alltid kört för volym förut, men nu, jävlar, nu ska vi bli stark också. Dieten är typ muffins och köttfärs. Och det verkar funka. Så jävla sjukt. Jag tog ju dock, i squat så tar jag 100, hade mycket energi efter, tog bänkpress 100, mycket energi efter. Jag vill bara ta de där 100, för det känns som ett mål som jag vill göra just nu bara. Det är ingenting annat. Och så vill jag marklyft nu, så vill jag köra 120. 130 vet jag att jag har tagit, men då käkade jag dåligt, nu käkar jag bra och tränar bra, så att, let's go. Rygg och axelpasset klart. Det gick bra. 130 kilo. Det var jag har tagit förut en gång. PB, så det var grymt. Jävlar vad mörkt det blev. Hej, hej brorsan. Hej då. Ja, det blir bra. Jag tänkte jag skulle gå och handla nu, men look at this. Ja, ah, fan, vi åker handen, vi åker handen. Vi gör det. Så vi hittar muffins. Fan, vänt. Jävla fotgängar nu. Kolla dig för när du springer. Vad var det? Ja, jag tror det var Oski. Varför blev jag rädd för det? Kör bara en jävla vattenpul. Åh gud, åh nej, inte vattenpulen. Åh nej. Är det handikapp? Ah, det var handikapp, fuck. Eller? Det är handikapp. Ska jag köra lägg där, ska det vara handikapp då? Fan, vad är det? Muffins. Åh, kom igen, få in ett soup. Lite senare. Glass. Snyggt! Nu åker vi hem. För nu ska jag äta mat, för det är fortfarande jävligt tidigt. Och jag har varit uppe länge. Oj, oj, oj. Det är 5 i morse, det är så synd om mig. Jävlar! Yeah.
spela. Was ist das? Din tema. Das ist was. Jo, jag har man skulle hoppa. Jo, men det måste jag typ skärpa ihop på något sätt. Det var för att slänga gängen. Jo. Prank! Nej! Nej! Gå med droppan och till det. Det är klart. Du får ha så kort spänn, det är ju rätt kort. Det är bara det. Vad man gör för er. Ja. Therese Lindgren, ställ dig i vägen. Släng dig i vägen. Ställ dig i vägen, sa du. Ställ dig i vägen. Ställ dig i vägen. Ställ dig i vägen. Ställ dig i vägen. Var snäll mot Jonas släkt nu. En bina Nej, ska ni dra nu också då? Eller ni ska vi käka först? Ui. Då kan jag dra till gymmet och värma upp så länge. Det tar typ en timme. Kan jag gå på band också? Det lär bli typ en macka. Nej, en golfmacka! Hej. Vad är det bästa? Golfmacka. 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 Men de är ganska... Det är någonting mer om. Först bara, nah, sen så bara, oh, biff. Det är så jävla mat. Ja. Det tog fan en halvtimme att äta upp en sån nästan. Man står här på den. Ja. Sjukt. Ja, en jävla anabol där under. Kaka, man. Stormack. Ja. Det är nog den hållet. Stormack. Ja, på mackan. Ja, men jag stiger bort för jag måste skita. Jag har turtle helt. Ja. Nej, vad ska vi ens då? 24. Ja. Ja, bra. Ja, vi ses vid det här. Hej! Jag bjuder på chicken nugget om du tar 140 då. Men jag bjuder på chicken nugget som tar 140. Nej. Ja, kanske. Tagga då. Ja!
en repetition, då är det två. Så kör vi nio. Eller det är ju tio. Nej, BBF! Ryggen så bra, det är lugnt. Ja, jag ska bara se. Jag såg bra. Gott, nice! Spar mitt batteri! What? Här är jag. Kolla här. Kolla, så här ser det ut. Batteriet i kameran tar slut. Nu får man göra som en riktig vlogger. Filma er från telefonen. Det är väldigt snyggt. Ja, ni är proffsigt. Okej, grejen är, jag kör inte min bil just nu, det är green screen. Det är green screen. Men, kameran tar slut i batteriet, men ni såg förhoppningsvis mitt PB 140! Just got this thing, vi ska nu hem till Jimbo. Holy fuck! Vi ska hem till Jimbo, ta ett käka och till matlådan med mig. Och sen är det typ kanske vi ska chilla lite, kolla till gymgrossisten, beställa lite gröj. Tjappa, kom igen. Men, tack för att ni har sett. Ha det bra. Hej då.